Hallå och välkommen till ett andra gameplay-avsnittet av Rayman Legends. Demot är ute, jag tror det släpps den 12:e. Men i alla fall, det finns olika spellägen här. Och den här gången tänkte jag att vi kör ett nytt. Innan testade vi på det här Guitar Hero-stuket och Rocket League-fotboll. Nu är det alltså det här Tensis Trouble, vad heter det för någonting? Teensies, ursäkta uttalet, In Trouble eller någonting. Alltså, så jag spelade det här en gång tidigare. Så jag tänkte att vi går igenom banan lite och kollar om vi upptäcker något nytt. Men det här är i alla fall typ det första man hoppar in i när man får demot. Så man kan sparka på sådana olika växter. Så det är mycket växter i det här spelet som man sparkar upp för att få poäng eller någonting. Vad är det man får? Är det någon groddar eller någonting? Någon växt, currency av något slag. Man kan slå dem och så ser man att det växer. Och sen kan man även få upp de här turnip. Vad är det? Reddits eller någonting. Så får man också peng. De är värda mer såklart än de små. Så kan man hoppa, dunsa ner, slåss, sprinta och så vidare. Sen finns det olika sådana här gömda banor som det finns i sådana här, vad kallas det, typ pusselspel eller någonting liknande. Men jag är inte så helt skillat än, förlåt, det är sent på kvällen, det kanske inte är superbra. Men i alla fall, här ska man i alla fall hoppa. Och det är så här lite, de här gömda banorna, de brukar vara lite så här pusselaktiga. Eller att man ska göra någon speciell grej som kanske inte är att springa runt och leta efter grejer, utan mer att liksom lösa någonting. Hoppa och försöka göra något skillbaserat på något sätt. Så har man ett extra liv. Så om man typ tar skada så försvinner det där hjärtat. Och sen när man dör igen så, ja, då får man typ börja om vid tidigare stadium. Men sen har man den här grodan, jag vet inte hans namn än, i alla fall. Men om man trycker på A-knappen så håller han nere mobsen eller gör så att han lyfter skulden så att man kan slå ner dem och så vidare. Och det är ett roligt spel. Det här är ett väldigt bra spel till en Switch. För det känns väldigt som ett spel som är bra att kunna ha när man har port. När man har den i handle-läget, alltså håller in handen. Sitter på flyget, bilen, eller bara vill ha något så här lättsamt spel, så är det här att rekommendera. Det kommer släppas den 12:e och det kommer inte vara lika dyrt som de så här AAA-games, alltså Zelda och Splatoon, Mario Kart. Utan jag tror det här kommer ligga någonstans 330 eller någonting, tror jag det var billigaste som fanns ute. Till den. Kolla upp på prisjakta, hittar ni allting. Men i alla fall så lite dyrt. Jag tror jag inte kommer köpa fulla versionen av det här. Jag kommer fokusera på Mario Odyssey, så tumma upp om ni vill se mer sådana klipp och ni vill se mig spela Mario Odyssey med ett långt gameplay eller många delar av det, så tumma gärna upp nu på era, så kommer jag såklart fixa det åt er. Men i alla fall roligt att jag kunde utforska lite av demon, och ni gillade mitt förra demoavsnitt av Rayman Legends, så jag tänkte varför inte köra till, så kanske det kan bli fler avsnitt också. Som ni ser så får man lite hoppa, undvika hinder här, sen utnyttjar man fortfarande grodan för att använda de där. Det såg ni ju mig i mitt avsnitt från igår, där jag körde, visade hur touchfunktionen utnyttjades i det här spelet. Så det finns lite olika så spellägen, bara för att spela själv och dels för att använda touchfunktionen även med vänner och så vidare, för att få lite så här competitive i fotboll. Så bra variation i det här spelet, som ni får, man får ganska mycket liksom för det man betalar för. Frågan är bara hur många banor som kommer finnas i det fulla varianten av spelet. Vi får se. Jag kan kolla upp det senare, men det verkar i alla fall. Man kan också flyga, eller typ om man håller inne, hoppa knappen eller trycker på två gånger så liksom håller man sig kvar i luften. Och snurrar lite så kan man liksom. Det är som i Zelda, den här skulden man får. Highland Shield eller någonting man. Inte skulden, inte den, utan vad kallas den? Paraglider. Fattar det? Det är typ som den. Liknande där, men det är i alla fall, det här är liksom ett. Man går antingen upp, ner, höger, vänster i det här spelet. Eller in i portaler. Men det är ganska liksom basics. Jag vore kul också att veta liksom hur svårt det kommer bli, om det är banorna vi sårar i. Det här är liksom ett demo, så jag antar att de bara gjort det lätt för liksom att folk ska kunna komma in i det. Och jag hoppas verkligen att svårighetsgraden ökar sen i fulla versionen, att det kommer mer banor. Kommentera igen om ni vet det, för det behövs ibland. Liksom, det är inte så. Det här kan man klara på första försöket, liksom första gången man spelar. Ibland var det också kul när det blir lite av en utmaning. Och det kommer komma lite mer teknikvideos i framtiden. Eventuellt att jag kommer fixa en iPhone 8. Att unboxa troligtvis i video den 25 september. Men tumma upp om ni vill se det på kanalen, så kanske jag kan fixa det. Vad gör man inte för sin teknikkanal här och jag tittade, men i alla fall jag har kommit upp i 200 subs, jag har inte riktigt firat än i och med att när jag släppte min Zlatan Legends video första, som den fick väldigt många views liksom, med tanke på min kanal var tidigare att views,
Och det lockade till sig många utländska kanaler användare som prenumererade bara på det första avsnittet. Och jag tror inte de kommer stanna kvar när de märker att typ allt mitt konto är på svenska. Så det är därför jag inte liksom valt att fira än. I och med att det känns som att de kommer liksom börja droppas av nu när jag slutat göra Zlatan Legends videos. Så vi får se där. Kanske 201 nu i alla fall. Det kan komma att ändras. Jag tror det kommer sjunka lite mer nu under i och med att de försvinner. Men i alla fall, roligt i alla fall att det kommer upp i så många. Det är även många nya svenska tittare som har kommit till tack vare Zlatan Legends videos. Så kommentera gärna ni som har kommit till, kommit just upp till kanalen genom Zlatan Legends. Superkul att vi nådde ut i så många där helt enkelt. Och ja, det var roligt, men som sagt, allt kommer till slut. Det går liksom inte att köra det spelet så jättelänge. I och med att liksom, om det skulle, jag skulle fortsätta, skulle jag behövt träna mycket mera, bli bättre för liksom, att ni ska få något roligt att kolla på. Inte bara när jag liksom har en sån här mediokra tider. Och den tiden har inte riktigt jag nu, i och med att jag pluggar. Det är mycket nytt nu och jag öppnade kurslitteraturen här första dagen igår och satt och läste. Och det är rätt så tungt. Ni vet den där när man liksom, det är så jäkla mycket information på så lite text och sen blir man helt nästan typ överväldigad när man läser det där första. Det är väldigt mycket att ta sig in, känner jag. Så vi får se hur det går. Jag hoppas det kommer att gå bra. Jäklar. Det där gick inte så bra. Vi failade rakt ner på spikarna där. Men man ska hugga av båda så får man därför som bro. Men vi kanske kan ta oss där till vänster och kolla vad det finns för gömt. Utforskar i alla fall lite på banorna nu så ni får se vad som händer. Men som ni ser där, det är liksom ganska obvious vart man kan gå egentligen med de här gömda grejerna. Ofta så ser man ju att det är något typ hinder i vägen som måste ta sig över på båda höger och vänster sida. Det kan vara värt att kolla. Får se om vi lyckas få komma på guldnivån när man klarar banan, så får man ju räkna poängen ihop totalt. Och sen får man komma upp antingen brons, silver eller guldnivå. Så då ser man hur mycket liksom av allting man har samlat in. Men i alla fall, vi hoppar här. Oh, den här hade man kunnat dra till sig. Men vi kör ett långhopp där. Ska vi hoppa till nästa plattform. Så trycker man bara på A liksom så får grodan närmare. Det är lättare att komma dit. Men. Ganska många spöken här nu. Så här har det blivit lite svårare i och med att man liksom måste. Men ändå inte. Det är inte så supersvårt. I och med att de inte kommer upp precis under när man står. Så liksom går ändå. Så är man liksom säker där. Det hade varit värre om de hade liksom kommit underifrån. Då hade det nog varit lite stress som var på det hela. Men det är ganska lätt det här. Får gärna också kommentera vilka spel ni har. Jag vet att det är många. Jag har sett ni som har lagt till mig på Switch. Så att ni spelar mycket Splatoon. Även lite Mario Kart också. Det är typ det som är det mesta som spelas nu säkert. Det är väl så att folk spelar de liksom nysläppta spelen. Och sen kommer det nytt. Så kommentera gärna också om ni kommer köra eller köpa Mario Odyssey. Jag ser grymt fram emot det, roligt. Och det kan man förhoppningsvis få bra liksom, underhållande gameplay-videos på. Jag ska i alla fall försöka få upp det så snabbt det går. Det släpps nu. Vilken är den? 28 eller någonting den här månaden? Jag kommer inte ihåg. Kolla upp det. Så det kommer bli tight där om det blir släppt med iPhone 8 samtidigt. Men. Vad gör man inte? I alla fall, tack så mycket för det här spelet. Glöm inte att tumma upp om det är mer sådana här. Och Mario Odyssey. Kommentera, prenumerera jättegärna så blir det ett nytt game motsatt.